Probe. Ja, men va? Hur många gånger har du fått knappt utan den skjuter? Det är 2 BT. Så en av CT? Nej, han dog. Det där är en av de sjukaste aces jag sett, om inte den sjukaste. Vad i helvete vill du? Det där var... Där är han, sen på skärmen. Vi är nere bakom dom ramp. Folk ramp. Finns vi bakom. AWP har nötts vänster. Läggar den kom. Åh oh, nej! Det är lugnt, det är lugnt. Han är död, nice. Är det AW till någon? Jag har en AK. Ja, vi har AK här. Let's go! Jag har en AW. Jag kommer bara en snabb pyg och sen vänta. Nej, jag drar. Let's go. Oj, just det. Second kick. En är fortfarande. En second. Rottar du, Gugg? Jag tar honom. Mycket promo. Bomb ligger på en, bomb ligger på en. Det här är en. Nära. Hill. Vad i helvete var det där för play? Hur mycket hade du det? 50. Men jag hade 10 000. Jag har nästan lika mycket ADR som Hild. Och jag har 2 kills, Hild har 11. Vad i hela friden är det där? Jag har riktigt kills till. Va? Hur är det ens möjligt? Ha, hallå du. Ha, ha, hallå du. Vill du pika? Wow! Vill du pika? Nej, vad här då? Då gör väl jag det. Nej, nej då. Jaha, då får väl jag kill. Jag hämtar bomben så går det. Jag frågade om jag skulle flasha, men jag var mutad. Här var det clear. Ingen. En i CT. En L och en. Ja. Plantar nu. En kommer de bakom. Ah! Vad var det? Fy fan vad bra, det var snabbt tänkt. Avvakta små också. Nej, han satt där, vad i helvete? Nice. Den lång. Jag har kittet. Nej! Sista kort, träffa. Lång, eller? Jag träffar, jag träffar, jag träffar. GG. Ja, fin HS, Kalle. Helvete, jag är död. Jag kommer av, så det är lugnt. Stilla. En, nej. En truck. Jag är död. Truck. Men han dör ju inte. Truck. Sight. Fan! Jag kollar på main pushen här nu. Han är så ägd! Oj. Nära mid. Vart är den plantan nu? Står boxen. Bakom står. Sista CT. Den är inte. Det där är så tråkigt. Åh, det är så bra! Oj, grym. Tackar. Jävlar vad det blinkar för lång. Alla. Oj, vi tar upp den här också. Det är vi får. Aj, jag fick gå ut. Upper. Dark.
Har du rätt där för 1000 kronor? Nej! Det är rimligt bett ändå. Vad sa du? Hilt skrek, tar du den här så får du 1000 kronor. när du står och kollar på fyra pers med en halv glockbagg. Du får ju bara gå in och planta. Kolla. Vatten. Ah, en mitt. Skäl. Sista mid. Jag hoppar ner när han pickar. Nej, jag är inne outside, ingen här. Cool. Två var det. Inte längre. Jag bara är inne ingen här. En M4 bland annat. Ingen har kit. Vart tog du då? Det spelar ingen roll. Hild har clearat sight. Hild, du fick två. Jag märker inte det, så jävla vackert. Hild brukar jag köpa den och slänga den. Folk mid. Jag flydde. Och de bara fortsätter skjuta på varandra. Det är så jävla tur här. En krabba. CT. Skoja. CT. Ja. Bra kill. En mot dem. Var är du någonstans? Ja, det är så fint. Det är så fint. Hej då. Släpp. Han är ramp. Han måste hålla den om man ska. Let's go! Du gör det, så sexigt. Ja, det är fint. Va? Drog du inte där? Jag står nere av han. Nej, jag hankar. Bomba då. MB. Vänta då. Ja. Jag är låg. En uppe vid sandbags. Och en ramp. En sandbags. Vad gör han? Han har inga skott kvar. Jag tror han går för kniv. Om du kan hålla roten då så är det typ grymt. Nej, ja. Men det skottar jag. Eller en pusha A nu. Det där ju så när vi kan hoppa på det. Fint draget. Det är Vega det är bäst. Bomb ligger. Det är han ju. Så jävla respektlöst Vegar. Mm. Vi hoppar upp tredje gången eller? Oh! Grenade out. Ja, två uppe på site. Plant. Det stallar hon. Låg på. Ja, hon har klickat här. Så vi håller inte. David, vilken superplay du gör. Jag har en granat jag kan kasta på dig. Vad tycker du om det? Nej, tack. Fuck, jag tyckte jag hörde han, men jag har inte sagt. Throw en grenade! Oh, nej! En vid sajten. Sex skott. Det är långt. Kniven.
fin till! Oh. Ja då! Han kan gå till hinna runt till dig, Jalling. Ja, jo, men då hinner han inte vinna runda. Jo, det är. Du missuppskattar verkligen tiden här. Eller ja, han ska ju också döda två till. Ja. Det är lite svårt. Missuppskattar alltså. Han är tjockt banan. Vad har vi för spexakt? Vadå missuppskattar? Det heter ju så. Nej. Missuppfatta eller under- och överskatta. Jag kör. Så ligger det faktiskt till. Missuppskatta gillar jag dock väldigt, väldigt mycket. En är nära dig. Bomb, mollad. Ja. Jag är så jävla bra! Jag är så jävla bra! Nej. Banan, AVP nu. Max, på sajt. Fint. Död. Max, en här då. AVP, lib. Kuken, eller något. Du kan nog planta. Ja. Oj. Oh. Spännande. Två AVP säkert. De vet att du är inne på sajt nu. Agrit! Det är så! Jävla idioter alltså. Någon som vill pika Kurt? Alltså, vi går bara alla fem och så gör vi det. Alla fem. Nej, till din jävla flash. Jag smokar långt, lång, killar. Någon till behöver smoka långt, tror jag. Jag bara hör klirr. För långt. Du, stairs. Båda stairs. Båda kommer. Nej då, stairs. Nej. Det är så fint! Sweet. David! De kommer här. Bomb droppar B. Jag ligger. Vad få som är. Jag ligger på lådan alltså. Rätt så svårt för dem att ta den kan det vara. En barrels. Bakom dig Svi. Ja. Va? Är du säker på det? De har inte bomb. Då kommer Svi. Låg. Nej. Död i alla fall. Det var bra. Flashbang. Har de fan bomb? Vad bra bomben ligger. Nej, bomben ligger. Jag tror den ligger rätt bra alltså. Han kan gå runt dock. Är det bomben du ser där? Ja. Eller? Vi ser ju ingen bomb på radarn. Sweet, nej, kan du gå ut och pika lite för att kolla sight? Det är ingen bomb. Nej. Det är en vapen. Herregud, det var ju svinligt bomben. Jag tyckte det var konstigt om den kunde ha trillat där. För han dog inte där. Han plantade av. Dina är inte, vänta på Alling. Nej, ja, ja. Vi har dökigt. Jag har inte plantat än. Planta. Ska vi smyga på honom eller? Ja, men det är fint. Inget kit. Men du kan fake defa. Så alltså. Vackert Alling. Var ligger den? Hjälp Alling inte av vägen till bomben. Ah, nu förlorar vi. Du kunde ju inte hitta den. Jävlar vad farligt. Hur var det möjligt att jag inte hittade den? Den låg ju standard. Plantar inte. Planta. Gör det här, den sög. Oh, jävlar den sög. Pelare bara. Under oss. Monster sista. Där lägger jag den, det är ju bra. Det fan kommer. Va? Hur kan han vara där? Det där var helt galet ju. Va? Hur då kan du vara där?
alla läser det på exakt samma sätt och det var fel. Vad är dök han upp? Folk här! Oj jävlar, alltså det är fyra här alltså. Kom. Jävlar, det gick. Han topp sig. Ja, det bomb där. Nice. Oh, vad bra håll, gubbar. Nice. Oj, det var han. Döda. Maila vapnet. Kom så går det då. Ligger AK här och läcker. Vi vänder och kör A nu. Läck! Ja, ja, ja. Men man får ju sälja fejken liksom. Det var ett... Lol. Sista här. Sista här. Det är bara planta. Planta. Jag får headshot på honom.